Det råder än så länge ett lugn i Intels Kitchen. Arbetsbänkarna är städade och den fullspäckade butiken väntar på att få ta emot deltagarna. Men tystnaden kommer snart brytas när erfarna proffs, öga mot öga med glada hemmabyggare, ska göra upp om titeln Intels byggmästare 2014. I början var de självsäkra, men det visade sig snart att det skulle bli svårare än de trodde. Ett litet misstag kan få ödesdigra konsekvenser. Välkomna till Intels Kitchen 2014. Välkomna ska ni vara till Intels Kitchen 2014 där skickliga amatörer och skolade proffs gör upp om titeln Intels mästerbyggare. Just det, och vi som ska guida dem här i studion och er där hemma genom den här tävlingen, det är vi, Erik och Mackan. Från hela Sverige har ansökningarna strömmat in för att få delta i världens första tv-program om databyggande. Att jag har snabba fingrar, det kan mina kompisar intyga. Det här är mitt största intresse. Är det Extreme Edition som gäller? Du, vad kan du om databygge egentligen? Alltså, vad kan du om skattetrycket i Bolivia om jag säger så? Ja, det är ingenting. Nej, men det är ungefär där jag ligger. Okej, men då är vi likadana där. Så för att avgöra det här, vem som blir Intels byggmästare 2014, behöver vi alltså en jury med väldigt mycket kraft och kompetens under chassit. Juryns första medlem är Thomas Meltzer, byggt cirka 2000 datorer i jobbet. 600 stycken privat, är en inbiten gamer och kommer fokusera på prestanda och spelupplevelse. Åsa Wallenrud har alltid varit intresserad av teknik och är idag en flitig twittrare och prylexpert i TV4s morgonsoffa. Dan Johansson har kanske inte skruvat ihop lika många burkar som Thomas, men är en inbiten gamer med över 17 års erfarenhet. Dan är även utbildad dataingenjör och hjälper idag stora företag med IT-lösningar på Microsoft. Juryn har en tydlig bild av vilka egenskaper som krävs för att bli Intels mästerbyggare 2014. Ja, man måste vara rätt stresstålig för det är en ganska onaturlig miljö att bygga en dator på. Och så måste de naturligtvis vara avancerade gamers för att förstå vad som behövs för att bygga en dator som det här. Ja, på vilket sätt hjälper det? Alltså, har man spelat med som är bättre på att bygga datorer, är det så? Man borde åtminstone förstå hur man får den bästa upplevelsen, att du verkligen har en bra prestanda i maskinen. Och det är vad vi kommer lägga vikt på idag. Bra prestanda i maskinen, bra spelprestanda, bra spelupplevelse. Det här med att de ska bygga datorerna i lag nu, det är 2 personer som ska samarbeta. Är det vanligt när man bygger datorer att man gör på det sättet? Ja, det kan det ju vara om man har vänner. Är det vanligt? Ja, det brukar vara vanligt. Jag hoppas att alla har det. För det är trevligt. Jag har gjort det själv nämligen. Snabbt försöka hitta sina roller i det här. För att det går ju inte att 2 stycken är i lådan och fingrar hela tiden i chassit så att säga. Försöker skruva på samma skruv, utan här gäller det att hitta bästa möjliga samarbetsväg. Bara några timmar tidigare har deltagarna för första gången fått träffa den partner som kommer kämpa vid deras sida genom hela tävlingen. I lag blå hittar vi 2 killar med lika långt hår. Jag heter Slade Taylor och mitt nickname är Slados. Hej, jag heter Haris Dedic och mitt nickname är Benny Z. Jag är Zlatan av databyggare för att jag antar stor näsa och långt hår, men är också bäst på det jag gör. Jag kommer från Australien. Put another shrimp on the barbie. Nej, det där... Alltså Put another shrimp on the barbie. Nej. Jag har en skruvmejsel som heter Esmeralda med mig för att hon har varit med mig i alla mina byggen. Om jag skulle tappa bort Esmeralda skulle jag nog sluta med databyggen. I det gula laget hittar vi den deltagare med kanske mest hårdvara under chassit. Jag heter Anton Palmgård. Mitt nickname är Palme 570. Det är ett nummer jag snappade upp ifrån Intels processorserie på den tiden jag började på Sweclockers helt enkelt. Jag heter Johnny Stone och mitt nickname är då Johnny71. Bygga datorer är ju ett skapande och det mesta som man skapar är ju oftast kul för skaparen. Det var ju någonting man fastnade för man var bra på det och sen, något man är bra på det är alltid kul. Det var många på sveklockers.com som ville se lag Vits första deltagare i tävlingen. Jag heter Justin Olsen. Mitt nickname är Metallic Acid. Jag kommer från Australien, Sydney. Hej, jag heter Herman Koch. Jag kallas för målbrottaren för att jag gjorde kontot en gång i tiden när jag var i målbrottet. Och det är väl lite passande för jag har tydligen kommit tillbaka till det nu i helgen. Jag tror att vi är ett jättebra team för att
Jag pratade med min lagkamrat och han verkar som han är klok och stresstålig. I det lila laget tävlar en oerfaren men självsäker byggare tillsammans med en riktig veteran. Tja, jag heter Raman. Även känd som Ramo 97. Även känd som VBS. Även känd som AB 14456. Hej, jag heter Hans Westman, gubben är tech. Jag kallar mig själv för gubben och det har jag väl hetat i de här kretsarna jäkligt länge. Vad jag kände för Hans, gubben tech, var först bara nej, han är för gammal, han kan inte det här. Men sen efter jag snackade lite med honom så, han kan ganska mycket. Han kan mer än mig och säkert alla andra också. Det är en stor åldersskillnad men han har kunnat vara i princip mitt barnbarn i princip. I det gröna laget är deltagarna endast 17 år gamla. Hej, jag heter Lukas och mitt nickname är Lukas G. Mitt intresse satte igång när jag fick min första dator när jag var 14 år och efter det så har det bara rullat på. Min samarbetspartner idag är Frida. Mitt nickname är Sojadog. Jag kommer ifrån en hund som jag hade som heter Soja. Jag är nervös för att jag är ganska ny inom min hobby då. Min starka sida är att jag är bra på att kommunicera med min lagkamrat. I lag svart tror man på varandras skillnader. Hej, jag heter Fredrik Bergqvist och mitt nickname är Sins. Jag älskar datorer för att det är en oändlig kunskap. Det finns alltid något nytt att lära sig och det kommer aldrig sluta att vara roligt. Det vi kan som inte annan kan är min erfarenhet plus hans snabbhet. Deltagarna ser ju oerhört kompetenta ut vid en snabb anblick. Alltså. Det känns som det kommer bli en hård kamp här. Ja, jag tycker vi gör så att vi välkomnar lagen ut på scenen. Kom ut! Välkommen in Haris Dedic och Slade Taylor. Hans Westman, Raman Saleh gör entré. Johnny Stone, Anton Palmgård, välkomna. Frida Bergendahl, Lukas Gardebrand, Herman Koch, Justin Olsen och Fredrik Bergqvist och Kai Chan. Här har vi hela gänget på en och samma gång. 12 personer fick jag det till. Jättebra räknat. 6 lag. Ja, precis. Kompetenta, det känner man nästan på doften. Ja, och något annat luktar också. Ja, precis. Lagen har haft några timmar på sig att lära känna varandra och Erik och Mackan förhör sig om hur stämningen är inför tävlingens första del. Mörkblå laget längst bak och längst hår. Vi har långt hår, vi är långa och så är vi stiligast. Alltså om man heter Slade Taylor, varför har man ens ett nickname då? Någon kallade mig för Slade när jag var typ 9 år och jag har bara haft det sedan dess som alla mina användernamn. Ni har just träffat varandra. Stämmer. Känns det så, blev ni glada när ni fick vara i samma lag? Självklart. Ja. Du vågar inte säga något annat. Nej, det är gansen som han har. Nej, jävlar. Vad är det snabbaste du har byggt ihop en dator? 10-15 minuter. Vad är det snabbaste du har byggt ihop en överkropp? Ja, det är 3-2 år. 2-3 år, ja. Lag gul har det lite svårt med arbetsuppdelningen. Han får stå och titta på så kör jag. Det är en bra teknik. Bra lagsämja i lag gul ändå. Lukas och Frida i lag grön är inte helt främmande för varandra. Har ni träffats innan den här tävlingen? Över internet. Just det, match.com och så vidare och så vidare. Eller vart har ni träffats? Sveklockas. Vad tror ni om era chanser? Ja, de är stora. 100%. Yes, vi ska vinna. Alltså det är ingen annan som tror på er? Nej. Vi har snackat med alla lagen och säger nej, det gröna laget kommer inte vinna. Trots det gröna lagets självförtroende är inte Frida helt övertygad. Jag är mest nervös över att vi tror att vi är bättre än vad vi är. Sins och Kai i lag svart träffades för första gången för bara några timmar sedan. Vad har ni gjort för att bygga förtroende för varandra? Vi har väl snackat mest om taktikerna och det verkar väl som att vi komplementerar varandra ganska bra. Så länge vi bara tar det lugnt, tänker igenom allting och inte gör några dumma misstag så kommer det gå vägen. Samtliga lag i Intels Kitchen är självsäkra, men vi får se vilka som har det som krävs för att vinna titeln Intels mästerbyggare 2014. Även om våra deltagare är av lite olika ålder och kommer från alla hörn i Sverige så har de en sak gemensamt. De brinner för att bygga sina datorer från början och optimera dem till max. Ja, det är nu dags för tävlingens första moment där ett av lagen kan vinna extra tid i finalen och ett av lagen de åker ut ur tävlingen utan ens ha fått visa vad de går för. Efter pausen, lagen har just fått reda på att 2 deltagare kommer åka ut redan efter fördelstävlingen. För flera tar tidspressen ut sin rätt och även små misstag får stora konsekvenser. 6 lag ska bli 5 och deltagarna tvingas satsa allt redan från början. Vilket lag kommer vinna och vilket försvinna? Välkomna tillbaka efter pausen. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft.
Peggy 18. Pre-order the Call of Duty Advanced Warfare Day Zero Edition and get early access, double XP, 2 custom weapons and the advanced arsenal. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft. Deltagarna blev för bara några timmar sedan indelade i lag och fick träffa den person som de ska kämpa bredvid. Men lagen fick sig genast en chock när de fick reda på att 2 deltagare kommer få åka hem redan i fördelstävlingen. Nu står de beredda bakom sina arbetsbänkar, redo att anta de utmaningar som väntar i Intels Kitchen. Varmt välkomna tillbaka till Intels Kitchen 2014. De 6 lagen står redo att börja dagens första tävlingsmoment. Ja, och vad är det då de ska göra i detta första moment? I fördelstävlingen ska lagen plocka isär och sen skruva ihop en fungerande dator på snabbast tid. När datorn satts ihop kommer juryn testa att den botar upp och att Windows 8.1 startar. Varje lag får själva utse vem som ska skruva isär och vem som ska sätta ihop burken. Vad är svårigheterna med det här egentligen? Svårigheten är att det är den första deltagaren som skruvar isär den och sen är den andra deltagaren som skruvar ihop den. Men det är som gjort för att de ska börja hata varandra inom laget helt enkelt. Kan hända. Ja, mycket står på spel redan från början och lagen tävlar inte bara om att vinna en fördel i finalen utan även att ha chansen att stanna kvar i tävlingen och då kunna vinna hela schabraket, nämligen Intels mästerbyggare 2014. Det lag som vinner fördelstävlingen kommer belönas med 10 minuters försprång i finalen och det lag som förlorar åker ut och måste omedelbart lämna studion. Nu ber vi det blå laget ta plats framme vid tävlingspulten. I det blå laget kommer Slade att montera isär datorn och Benny Z ser till att bitarna åter hamnar på plats. Ja, vi var ju först ut och det kändes jätteläskigt. Jag var jättenervös. Är ni redo att starta på våran signal? Ja. Okej, på era platser. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Det blå laget börjar med en hög energi och Slade kastar sig över chassit. Bredvid deltagarna står Erik och Mackan och försöker få klarhet i vad deltagarna gör för något. Okej, han gick in från sidan, fanns en lucka där. Du sa till mig att man skulle klippa upp toppen på chassit istället. Men Ja, men jag kör ju gamla skolan. Nu har de ju en fördel att vara väldigt långa för det är ganska högt bord. Ja, de ser ju rakt ner. Det är liksom inte grodperspektiv som du hade haft. Fått jobba i blindo liksom. Efter 3 minuter och 42 sekunder är Slade klar med demonteringen och Harris tar över. Harris har tagit det lite väl lugnt och bara 1 minut efter att han tagit över verkar nervositeten göra honom lite fumlig och håret trasslar in sig i datorn. Vi är ett bra team för att vi har långt hår, vi är långa och så är vi stiligast. Det verkar som om lagets styrka plötsligt blivit en svaghet. Nu har det kört ihop sig. Nu kommer paniken. Det här känner jag igen.
Nu är det inte många moment kvar för lag blå och Harris koncentrerar sig för att inte begå några misstag när mållinjen är inom synhåll. Och är du säker på att den kommer starta nu? Klart där! 10:51, det är ingen dålig tid. Nej. Ja, det blev inte så mycket planering, men vi lyckades i alla fall. Jag fick tyvärr inte använda Esmeralda och det kändes för jävligt. Blå laget, hur kändes det där? Stressigt. Var det hemskt eller? Man brukar ta det lugnt när man bygger datorer. Ja, exakt. Visa lite kärlek. Men... Precis, och ändå anmälde ni till den här tävlingen. Ja. Det är fantastiskt smart. För att kunna bedöma huruvida lagen lyckats eller inte kopplar juryn in en strömsladd, tangentbord, mus och skärm till datorn och försöker starta upp den. Just det. Okej, juryn, nu är det dags för er att göra er bedömning. Vad är det ni kommer titta på? Ja, vi ska helt enkelt se att maskinen startar. Om de har lyckats med sitt uppdrag. Ja, Dan varsågod. kan få trycka på knappen. Då. Kom igen nu Dan, gör det här rätt nu. Du har en chans. Och vad ska hända nu? Till att börja med borde vi höra någonting och så skulle den ju starta upp den. Efter en längre väntan och 2 försök konstaterar juryn att lag blå misslyckats med fördelstävlingen. Ja, då ska vi återställa tävlingsbordet och kalla in lagen igen och fortsätta tävlingen. Det andra laget ut i tävlingen är lag gul där Johnny kommer börja montera isär datorn och Anton kommer sätta ihop den. Min uppfattning av min teampartner är positiv. Vi är ungefär samma ålder så det är lite lättare att kommunicera. Klara, färdiga, gå! Och där är gula laget igång och det känns inte bra så här långt. Det flyter på bra för lag gul och bytet kommer endast 41 sekunder efter lag blå. Där de klarar med isärmonteringen. 4:21, det är en bra tid, är det inte det? Ja, det tycker alltså, jag. Kan de hålla den här hastigheten hela vägen, då har vi några farliga utmanare här. Palmgård är lugn och metodisk, kanske lite för lugn. Är vi klara? Efter 13 minuter och 29 sekunder backar till slut Palmgård undan och juryn tar över. Det lyser in i datorn också. Ja, det är ett plus. Kolla! Okej, men då har vi en ny ledare i hela tävlingen. Lag gul leder helt enkelt nu på 13 och 29. Lag gul har som första lag lyckats sätta ihop en fungerande dator och tävlingen fortsätter med lag vit. Okej, hur har ni delat upp det? Det är jag som ska revenera allting. Okej, och du Herman, du sätter ihop allting sen. Ja. Färdiga. Kör! Allting ser ut att gå vägen för lag vit. 4:07 var han klar Så är du klar, det är ju rekordtid. Tills det visar sig att Herman lyckats fästa moderkortet ovanpå en kabel. Stressen gör inte situationen bättre och allt eftersom tiden går ökar slarvet. Dyrbara minuter har gått åt till att åtgärda problemet och även om datorn startar så blir det en tidsmässig bottennotering med 17 minuter och 28 sekunder. Tummen upp för lag vit, men det är ingen supertid de har. Lag lila har valt Hans som den som ska plocka isär datorn medan den rätt så oerfarna Raman kommer sätta ihop burken. Är det din styrka att plocka isär datorer? Ja. Hur många datorer har du plockat isär i ditt liv tror du? Jag vet inte. Nej. Kom ihåg, samarbeta. Tänk på att den ska funka efteråt. Hans visar snabbt vart skåpet ska stå och särplockningen går i en rasande fart. Han liksom rör sig lite, som en sån här biltjuv som ska rycka en stereo. Väldigt snabbt och målinriktat. Helt orädd. Efter 4 minuter och 35 sekunder tar Raman över rodret. Där backar Hans av! Men det hinner inte gå lång tid förrän det börjar slarva och Hans tvingas titta på medan hans kollega försöker pressa i ramminnet åt fel håll. Nya problem uppstår när Raman glömmer att sätta i strömkabeln när moderkortet ska ner i chassit. Tar han ut det igen? Ja, tar ut det igen. Ja, lika bra. Slänger han in det igen. När Raman till slut är klar står tiden på hela 17 minuter och 15 sekunder. Så om den funkar och om det vita lagets dator funkade så leder ni över dem. Men kommer datorn starta efter den tuffa behandlingen?
Efter hela 2 försök konstaterar juryn att lag Lilas dator inte startar. Det betyder som sagt var att datorn inte funkar, för de har inte anslutit SATA-kablarna på rätt diskkontrollerplats. Den funkar inte? Vilket misstag! Det betyder att det lila laget ligger illa till. Detta innebär att lag Lila med tiden 17:35 ligger sist i tävlingen och härnäst är det Lukas och Frida från lag Grön som ska prövas. Ni har tisslat och tasslat hela förmiddagen här. Ja. Japp. Är ni säkra på att ni ska göra så här nu då? Ja. Och hur ska ni göra? Frida här ska montera isär den och jag monterar ihop den. Självförtroendet är det inget fel på, men har de 2 17-åringarna verkligen vad som krävs för att tävla mot proffsen? Kör! Jag till höger, yes, bra. SATA-sladdarna. Vilken sitter de i? Kolla först. 2 översta. Okej. Lukas och Frida tar kommunikationen till nästa nivå, men det är inte alltid som det går jämnt upp. Men det finns 2 hårddiskar. Det är 3 SATA-kablar. Är det 3 SATA-kablar? Ja. Är det 3 hårddiskar alltså? Ja, fast jag måste veta var varje ska sitta. Trots motsättningarna verkar snacket dock ha lönat sig och Lukas kan ta över efter knappt 4 minuter. Monteringen sker i rasande fart och Lukas navigerar mellan komponenterna som ett proffs. Vilken taktik alltså, skruva på en skruv och titta på något helt annat. Efter att ha vunnit en stjärna i kanten för att lyckas skruva i båda chassiskruvarna samtidigt går det gröna laget ut med den respektabla tiden 12 minuter och 28 sekunder. Där är vi klara! 12:28! Frida, du var ju väldigt snabb att få isär allting. Yes. Ja, precis när jag gjorde klickljudet också. Ja, det är jättesnyggt. Efter ett lyckat strömtest går lag Grön upp i toppen som det snabbaste laget med en fungerande dator. Nu är det dags för det sista laget, lag Svart, att göra anspråk på de 10 minuterna extra i finalen. Ja, nu har ni stått här och tjuvkikat väldigt länge. Fredrik verkar mycket säker på vad man bör undvika när man skruvar ihop burken. För att det är just när man ska ner med, när du ska ha en skruv på skruvmejseln och sen ner i chassit, är en väldigt precis sak att göra liksom. Den erfarna montören Kai får snabbt isär datorn och Fredrik kan ta över efter endast 3 minuter och 27 sekunder. Plötsligt tappar Fredrik en skruv i chassit och sekunderna börjar ticka. Nu ramlar det ner en skruv där. Nej. Maracas-tricket. Var tog den vägen? Kan vara den som lägger sig mellan några komponenter och skapar kortslutning sen. När han till slut väljer att ta en ny skruv tappas även denna ner i chassit och laget börjar halka efter. Alltså, fan. Och där ramlar nästa skruv ner. Nu är det spänning. Det verkar som att Fredrik själv begått precis de misstag som han sa var det viktigaste att undvika. När du ska ha en skruv på skruvmejseln och sen ner i chassit. Skruven dyker till slut upp och Fredrik kan fortsätta att spurta mot slutet. Där! Snyggt! 12:57! När laget till slut blir klara kan vi konstatera att sökandet efter de lösa skruvarna gjort att de inte fått den snabbaste tiden. Ja, då har samtliga lag byggt ihop sina datorer. Vi ska strax skicka ut dem och när ni kommer tillbaks nästa gång, då är det sista gången och då kommer ni få reda på hur det har gått i det här momentet. Ja, då kommer ett lag vinna 10 minuter i nästa moment och ett lag, de får lämna oss. Det svarta lagets dator startar men slarvet kostade Kai och Fredrik dyrbar tid som de inte hade råd med. Spänningen har varit olidlig här i studion under den här fördelstävlingen som vi just har bevittnat. Och lagen, de vet fortfarande inte huruvida deras dator startade eller inte. Juryn, ni har ju däremot koll på vilka datorer som hoppade igång och inte. Ser ni något samband mellan de lag som lyckades få igång sina datorer och de som misslyckades? Ja, ett väldigt bra teamwork, samarbete, kommunikation har varit en röd tråd i det hela skulle jag säga. Ja. Koll på detaljer, finess. Inte så shaky på händerna. Vad har lagen haft svårast med? Jag skulle vilja säga svårast att jobba metodiskt och kommunikationen igen har ju varit bristfällig i vissa fall. Så att det har gjort att man har gjort missar med SATA-kablar och andra saker som är viktiga för att få igång burken. Ja, precis. Tyder det på en ovana att jobba i lag eller är det bara nervositeten som liksom har sabbat det för dem? Det är nog en kombination kan jag tro. Ja. Deltagarna vet inte huruvida deras datorer startat eller inte och det lag som förlorat kallas fram tillsammans med vinnarna.
det lila laget fram och det gröna laget kan komma fram. En av dessa lags datorer startade inte och de kommer att tvingas lämna tävlingen. Det andra lagets dator startade och de fick även en väldigt bra tid. Är lagen redo att höra resultatet? Yes. Ja. Yeah. Det lag som vunnit fördel i finalen, 10 minuter extra tid, är lag grön. Känslan vi kommer att vara grym. Väldigt, väldigt lycklig över att vi fick första platsen i första delmomentet. Och det innebär alltså att det är det lila laget som får lämna oss här och nu. Tack så hemskt mycket för att ni har varit med och tävlat. Vi önskar er all lycka i framtiden. Tack. Tack. Lag Gröns lysande kommunikationsförmåga resulterade i vinst, medan slarvet i lag Lila resulterade i en tidig biljett hem. Juryn har en klar bild över vad som kostade lag Lila chansen att få tävla i finalen. Det var framförallt att SATA-kablarna var förväxlade så att raiden inte fungerade bland annat. Sen var det många av lagen som faktiskt hade lite problem med 24-pinskabeln. Så det var oftast ren tur att datorn faktiskt startade, att den hade kontakt just då. Att behöva lämna känns lite tråkigt, men det är kul ändå, så länge det varar. Just nu känner jag lite besvikelse, fast samtidigt har det varit jäkligt roligt. Trots att det bara fanns 2 vinnare känner sig samtliga av de resterande lagen lättade över att vara kvar. Just nu känner jag överlycklig. Oerhört lättnad över att ha fått veta att våran dator startade. Jag var lite orolig att jag hade glömt en kabel, men det visade sig att det var muskelminnet som hade löst åt mig ändå. Trots att datorn inte startade är lag blå säkra på sin sak. Jag är fortfarande Zlatan av datorer för att jag fortfarande är kvar här. Känslan just nu är väl att den riktiga tävlingen börjar. Nu är vi 5 lag kvar och vi ska bli 1. Ja, deltagarna har just fått känna på allvaret i Intels Kitchen. Ett lag, de hade inte vad som krävdes, så de har redan åkt ut. Och det är med stor spänning vi nu går vidare in i själva finalen. Ett moment där vi ska skilja de slipade proffsen från de skickliga amatörerna. Välkomna tillbaka efter pausen. Efter pausen, deltagarna kämpar mot tiden. Ett lag skyller ständigt ifrån sig. Plötsligt är även olyckan framme. Vem lägger beslag på vad inne i butiken? Välkomna tillbaka efter pausen. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft. Introducing the WRT 1900 AC, a one-of-a-kind router, 11 years in the making, with a 1.2 GHz CPU, gigabit ports, eSATA port, performance antennas, smart Wi-Fi, and open source ready, 2.4 plus 5.0 GHz dual band beamforming technology. The WRT 1900 AC, designed to perform, built to be perfect, performance perfected. The cloud, home to some of your most precious digital content. A metaphorical place with a lot of real questions, like where it is and how safe it is. So we've got a question for you. Why not bring the cloud home? My Cloud Personal Cloud Storage. It's time
for a cloud of your own. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft. Deltagarna i Intels Kitchen har just nyligen fått möta sin lagkamrat. Redan i den första delen fick lagen reda på att ett av dem skulle åka ut omedelbart. Lag Grön tog hem vinsten på grund av lysande kommunikation och noggrannhet, medan Lag Lila fick lämna tävlingen. Välkomna tillbaka till Intels Kitchen 2014, där publiken samlats för att få se den spännande finalen. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft. Välkomna tillbaka till Intels Kitchen. Lagen har nu förberett sig för finalen där Intels mästerbyggare 2014 ska koras. Ja, tävlingen har verkligen gått in i ett spännande skede och jag har till och med fått in en publik i studion. En stor applåd till er tycker jag. Välkomna! Välkomna! Den här fördelstävlingen som vi just bevittnade, den var ju inte bara oerhört spännande, synd att ni missade den, men den var också väldigt, väldigt jämn. Och nu ställer man sig då frågan, vad ska våra lag göra för att ta hem titeln Intels mästerbyggare i finalen? De ska gå ut i Intel Kitchens butik och välja komponenter till sin dator. Sen ska de konfigurera den här datorn efter att de har monterat den. Och då pressa ut så mycket prestanda de bara kan med deras kunskaper om överklockning och annat. För att vinna Intels Kitchen 2014 och koras till Intels mästerbyggare måste lagen först knipa åt sig komponenterna som ger mest prestanda till det bästa priset. Efter att de länsat butiken på varor kommer de under hård tidspress för att sätta ihop sina datorer innan det återigen är dags för strömtest. Efter det är det dags för sista delen i finalen där lagen ska optimera och pressa sin burk till max. Vi har 3 olika kriterier där den absolut viktigaste är då prestandan. Nästa kategori är priset, om de har valt bara väldigt dyra produkter eller om de har tänkt lite smart. Och den tredje kategorin är designen, hur man har byggt ihop det och hur snyggt det ser ut inuti och sådär. Det gäller alltså inte bara för lagen att bygga en jättesnabb och jättesnygg dator under tidspress, utan de ska göra till ett så lågt pris som möjligt också, om jag förstått det rätt. Men varför utsätter man sig då för det här? Vad är det egentligen man vinner? Det lag som samlar på sig flest poäng i finalen vinner inte bara titeln Intels mästerbyggare 2014, utan belönas med varsitt exemplar av den datorn de monterat ihop samt datorns sammanlagda värde i presentkort hos Inet, Webbhallen och Dustin. Med tanke på de produkter som hägrar inne i butiken har lagen goda chanser att inte bara lämna studion med en rejäl monsterburk, utan även varsitt presentkort på 10 000-tals kronor. Jag är som mest sugen på att bygga dator när jag går in på nyhetssajter och ser nya produkter och sånt. Och då blir man väldigt sugen på att få tumma på plånboken lite. I Intels Kitchens butik finns det värsta av det värsta som en seriös datorbyggare kan önska sig. Deltagarna är förväntansfulla inför att få beträda affären. Framförallt se de senaste modellerna, både moderkort och grafikkort som nyligen kommit till marknaden. Innan det första laget får börja förhör sig Erik och Mackan om lagens taktik i det näst sista momentet. Ja, jag har tänkt lite att vi kör outside the box för att liksom, ja, men det ska fortfarande vara inne i själva lådan? Allt annat kommer vara i chassit, ja. Ja. Med tanke på att lag Blås dator inte startade i fördelstävlingen kanske de inte borde tänka allt för långt utanför lådan. Och då har vi det gula laget här framför er. Det liksom slår upp en doft av nervositet från er. Är det så att ni är lite nerviga nu? Ja, det är väl ganska lugna tror jag. Men just det. Då är det något annat. Ja, det får stå för mig annars. Okej. Pris, prestanda och utseende. Har ni någon svag punkt där? Nej, vi är nog ganska överens. Ja. Och det kommer nog vara ganska välbalanserat. Eftersom det gröna laget vann fördelstävlingen kommer de få starta 10 minuter innan alla andra och sammanlagt ha 90 minuter på sig att bygga ihop sin dator. Ni vann den första lilla tävlingen. Ja. Vad kommer ni plocka först? Det blir nog den nya grafikkortserien. Och sen så har ju Frida här tjatat om sitt X99. Det är snyggt. Snyggt! Det sitter ju i datorn. Ja. Ja. Det är ju du som har hand om designen, det har du sagt sedan tidigare. Ja. Så det blir det kortet helt enkelt. Ja, det blir det. Inget annat. Det har blivit dags för finalens första del där deltagarna på 90 minuter ska bygga ihop varsin monsterdator. För första gången i världshistorien har det blivit dags för final i Intels Kitchen. Ja, de 5 kvarvarande lagen kommer att ställas mot varandra, öga mot öga. Kan vi få be det gröna laget att ta ett steg framåt? Är ni redo?
Ja. Men vi vet ju redan att vara redo. På era platser! De är redan på sina platser. Färdiga! Du har ju redan frågat om de var färdiga. Ja, men ska du göra det här då? Ja, gärna. Kör! Det gröna laget rusar in i butiken och Lukas plockar snabbt på sig MSIs värsting-modekort X99S SLI Plus och grafikkortet GeForce GTX 970 från Gigabyte. Som processor väljer de Haswell Extreme i7 5820K som Lukas med stor försiktighet bär ut till arbetsbänken. Fördelen med att vara först ut var att vi fick lite extra tid att tänka vad vi vill ha för komponenter och sådär. Vi gick för de prylar som vi visste skulle vara attraktiva för de andra lagen. Ta de bästa delarna så inte de andra kunde få dem. Och sen kunde vi ta de andra senare. Det är ingen stress i butiken och det gröna laget stannar till och med upp för att välja godissorter. Ska vi ta en pingvinstång till? Ja, det var Lukas idé. Vi stod och resonerade om vilken godissmak det ska vara. Det var för att räddas med de här lagen. Det var det. Vi får se om deras självsäkerhet håller sig hela vägen fram. För nu har det blivit dags för de resterande lagen att få starta i den första delen av finalen. 5, 4, 3, 2, 1, go! Okej, nu är tävlingen igång. Nu! Nu vill man inte vara kassörska med första dagen på jobbet där inne i den där affären, eller hur? På en sekund har det blivit fullt kaos i butiken när lagen slåss om de bästa produkterna från MSI, Fractal Design, Gigabyte, HyperX och de andra varumärkena i butiken. Lag Blå bjuder på tävlingens första överraskning när de tar 2 olika chassin. Tyvärr så var det ju att en del blev plockade innan vi hann dit. Så vi fick kompromissa lite och ta lite dyrare delar än vad vi egentligen hade planerat. När jag tänker på alltså, delarna som vi valde så lite över det som en budgetklass liksom. Det blir lite mellanklass plus lite extra kryddor på. Allt eftersom hyllorna blir glesare i butiken ser lagen till att norpa åt sig hårddiskar från Western Digital, moddingtillbehör från Fractal Design, Logitech, Razer och Inet samt fläktar från Webhallen och Corsair. Medan flera lag redan börjat montera sina datorer dröjer lag Blå kvar i butiken och diskuterar hörlurar. De är stilarna svarta. Jag har inget blått. Fast de där har ju röda detaljer. Finns det... Alltså det där är ju retro. Perfekt. Nice. Svart. Behöver vi musmatta? I lag Gult verkar det vara Anton som har lite svårt att dela med sig av ansvaret. Där vi gör så här. Skruvmejslar, det vill säga. Ja, börja ta bara ut den översta buren först. Yes. I Intel Kitchen Studio lyser flitens lampa och vi lämnar deltagarna till sina burkar och går över till juryn. Har ni märkt några tendenser än? Har ni liksom sett något lag som sticker ut eller anat några strategier? Om vi börjar med lag svart till exempel. Ja, nej, som sagt, jag ser en massa fläktar så det ska bli intressant hur de ska kunna utnyttja alla dem i chassit för att få ett bra luftflöde. De har väl säkert en plan där. Hur många fläktar har de? Det ser ut att vara 7, va? Erik och Mackan har som vanligt fokus på helt andra saker än prestanda. Så vi går vidare till det vita laget. Som ju faktiskt har redan en stylefördel på det sättet att de har en ung Tom Cruise som en av lagmedlemmarna. Jajamensan, det ser så ut. Även om de flesta lagen valt liknande produkter till sina datorer sticker ett lag ut i Dans ögon. Rent prestandamässigt så är jag lite sugen på just det sista laget, det blåa laget. Ja. De har ju valt dubbla SSD som vi inte har sett hos någon annan. Se lite hur det kommer slå. Nu har halva tiden gått och juryn ger sig ut bland arbetsbänkarna för att prata med lagen. Hos lag Blå går klagosångerna varma. Det tog slut på moderkortet. Ja, det fick bli en annan. Vi fick improvisera väldigt mycket här inne, men det finns gott om att välja. I det vita laget är juryn nyfikna på valet av kylning. Så att ni har valt vattenkylning eller luftkylning, några tankar kring det? Jag tycker om den här Noctura faktiskt. Men det kyler lika bra som KCs sluten vattenkylning. Och då behöver man inte tänka på om pumpen går sönder eller något. Så det blir ju säkra kort. Hos det svarta laget har man valt att byta CPU-bulk till 5960.
Är det 5960 ni har valt? Okej, vad trevligt. Det blir intressant. Då har ni ju 2 kärnor fler än vad de andra har valt i stort sett. Det gröna laget satsar på dubbla grafikkort. Jag har kollat prestanda per krona och det är detta som gäller just nu. Med rätt klock och frekvens och sånt så ska detta vara bäst. Okej, så du har full koll alltså på, full koll På pris och ja. Så valde ni 5820 också? 5820K, den billigare processorn av dem alla. Men hur tänker ni då i Cinebench R15? Vi klockar den så att den blir som de så du ska hinna ifatt 2 extra kärnor alltså? Yes. Okej. Nu är det inte lång tid kvar på tävlingen och Erik och Mackan ger sig ut för att kontrollera stressnivån. Vi befinner oss mitt i kaoset och de 5 lagen har nu ungefär 20 minuter på sig innan det är dags att strömtesta de här monsterburkarna. Självklart har Erik svårt att lämna den unge Tom Cruise i fred. Justin, kan du bara kolla in i kameran och säga du feel the need for speed. Jag har varit kallad för Tom Cruise för att jag kanske ser ut som honom. Nu, varsågod. Lite pinsamt. Mycket pinsamt. Lag blå har som tidigare invändningar på produkterna. Jag tror vi har försökt lite för ambitiöst. Är det sant? De här skruvmejslarna är inte att leka med. Med bara 10 minuter kvar börjar flera av lagen känna av tidspressen. Svarta laget, hur går det för er? Jajamän. Kommer ni hinna? Varför passar inte grafikkortet? Okej, jag känner mig lite sådär överflödig just nu. Lycka till säger jag då. Vilken stämning det är ändå. Ingen, alltså det känns inte som att någon är sådär riktigt kaxig längre. Kanske Tom Cruise där framme, men resten av gänget, jag vet inte. Det är 1 minut kvar! Sista minuten är vi inne på! Kom igen nu! När det bara är 60 sekunder kvar kämpar många av deltagarna fortfarande med sladdar och det ser mörkt ut för flera lag. Shit, vi har inte nog med tid. Shit, den där sladden skulle ha suttit i. Varför sitter inte den i? Varför sitter den i? När det började närma sig slutet tänkte jag att nej, det här går inte. Det här går inte som vi har tänkt. När det bara är några sekunder kvar kommer det svarta laget på att man glömt tangentbordet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Släpp allting! Släpp allting! Backa av! När signalen ljuder och tiden är ute är det flera av lagen som ser bleka ut och för det gröna laget har allt inte riktigt blivit som de tänkt sig. Är det här någonting som kommer starta när man trycker på play-knappen? Om du trycker på startknappen på moderkortet kommer den. Det man alltid trycker. Jo, det är där man brukar trycka. Inte heller för lag svart gick allt vägen. Har ni fått kompromissa någonting eller blev den som ni hade tänkt er? Det är ju noll kabelmanagement på baksidan så det ser ut som ett ormbo. Plötsligt upptäcker Erik en stor blödning som Fredrik lyckats dölja. Jag ville få plats med lite ljus i chassit så jag behövde montera den genom moderkortsplåten. Och jag höll lite för hårt för jag klippte in i handen också med plåttången. Lag gul har helt haft fokus på datorns framsida. De är inte riktigt buntade överallt, men kollar ni på den sidan så ser det ju jävligt bra ut. Det kaos i grafikkortet fick inte plats där uppe på grund av PCB:n, backplaten. Grafikkortet hade en backplate som var 4-5 mm för hög, så vi fick klämma ihop grafikkorten och det här kommer ju påverka våra benchmarks rejält. Alltså för typ 30 sekunder sedan då visste inte jag om något lag skulle ha en dator som fungerade. Nu hävdar alla att de har en fungerande dator. Det här är mycket intressant. De tidigare så självsäkra lagen verkar nu ha kommit ner på jorden. Våran tilltänkta plats för våran SSD var inte riktigt möjliga. Ja, det har varit en något stökig avslutning här på finalens första del onekligen. Absolut, och när vi kommer tillbaka så är det dags för strömtestet. Då ska vi se vilka datorer som startade överhuvudtaget. Efter pausen, vilka lag kommer klara strömtestet? De som slarvat under första delen stöter omedelbart på problem. Ett lag tvingas börja om och fortsätta bygga på sin dator.
Allt ser ut att kunna hända i den sista delen av finalen där ett lag kommer lämna oss med titeln Intels mästerbyggare och teknik och presentkort på 10 000-tals kronor. Välkomna tillbaka efter pausen. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft. Den första delen av finalen har just avslutats i Intels Kitchen. Tidspressen kändes i samtliga lag och de som tidigare var kaxiga har nu drabbats av plötslig ödmjukhet. Det här kommer ju påverka våra benchmarks rejält. Fredrik i svarta laget skar sig svårt i handen. Det såg ut som om många av lagen skulle misslyckas. Och nu är det dags för juryn att se om maskinerna på arbetsbänkarna verkligen fungerar. Intels Kitchen i samarbete med Microsoft. En intensiv avslutning på den första delen i Intels Kitchens final har vi just bevittnat. Och det är endast ett lag som kommer lämna den här studion med titeln Intels mästerbyggare och datorprylar för fantasisummor. Ja, Thomas, det här strömtestet nu är lite annorlunda mot tidigare. Det är lite annorlunda gentemot tidigare. Den här gången slipper jag trycka på knappen. Där jag får nu då... De ska alltså trycka själva? Japp. Lagen har kopplat in tangentbord, möss och skärmar till sina skrytbyggen och ska på juryns signal samtidigt sätta på sina datorer för att se om de har lyckats och få förtid i finalens sista del. Eller om de har misslyckats och får stå med svansen mellan benen och vänta medan de andra startar. I optimeringsfasen, vad är 10 minuter värt då? 10 minuter kan definitivt vara skillnaden gentemot att klocka upp den lite ytterligare för att nå lite längre i ett benchmark. Så. Det är den erfarna datorbyggaren och experten Thomas från Intel som räknar ner deltagarna och bestämmer huruvida de får godkänt eller inte. 3, 2, 1, start! Det tänds lampor lite här och var. Fläktar startar. Det gula laget verkar ha klarat strömtestet och flera lag får också igång sina datorer. Text här borta. Är det alla lag utom ett som har fått upp någonting på sin skärm? Efter en halv minut står det klart. Alla har fått igång sina burkar förutom det blå laget. Självklart tycker Harris och Slade inte att det är de egna prestationerna som är problemet. Eftersom ramminnenas, de klammorna är för stora för grafikkorten och DVGA hade exakt samma problem. Okej, så att det är liksom så att verkligheten har satt stopp för dina drömmar här någonstans? Jajamän. Ja, men det är jobbigt när det händer. Så det är datorns fel och inte ert? Ja. 4 av de 5 lagen klarade juryns strömtest och det är snart dags för den sista och kanske viktigaste delen i Intels Kitchen 2014, nämligen att tänja maskinernas gränser till max. Ja, precis. Men innan lagen kan göra det så kommer Intels Kitchens personal att installera Windows och viktiga patchar samt ladda ner tweaking-program så att lagen ska kunna pressa sina burkar. Innan deltagarna kan ge sig in i hjärtat på sina byggen har juryn med hjälp av Linksys höghastighets open source router VRT 1900 AC laddat ner och installerat Windows 8.1 samt drivrutiner.
Operativsystem och drivrutiner har nu installerats på samtliga datorer. Under tiden så har deltagarna snackat ihop sig om taktik och är nu redo för det sista avgörande momentet. Just det, nu står de verkligen och tuggar fradga här och bara vill sätta tänderna i sina monstermaskiner. Trots att lagen knappt kan vänta på att få kasta sig över maskinerna går juryn igenom vad som krävs och varför det sista momentet är så viktigt. Ja, det är ju nu de ska optimera sina system för att verkligen kunna pressa ur all prestanda de kan i dem. Och det är ju det här entusiastsegmentet går ut på. Vad är det viktigaste de ska tänka på nu när de ska göra det här? Ja, det är ju att få ut så mycket som möjligt naturligtvis, som vi redan sagt, men också att få det stabilt. Du måste ju klara igenom testet och jobba metodiskt, skulle jag vilja säga. Genom att modifiera inställningarna i hårdvarans drivrutiner och Windows 8.1 kommer lagen pressa sina burkar till max. Något som inte alltid är helt riskfritt. Finns det någon chans att de kan skruva det så långt så att de pajar sina prylar totalt? Naturligtvis skulle det vara möjligt om man verkligen går out of boundaries och stänger av mycket funktioner. Det gröna laget ruvar på en hemlighet. Utan att juryn la märke till det satte Lukas igång datorn på moderkortet istället för på strömknappen. Lag grön straffas tillsammans med lag blå med 10 minuters avdrag i finalens sista del där lagen ska optimera och pressa sina skapelser till max. Är ni redo för den absolut sista delen nu i Intels Kitchen? Är ni redo att bevisa att just ert lag är värdiga titeln Intels mästerbyggare? Ja! Då får vi be de lag som klarade av det här strömtestet att ta ett litet kliv framåt. På era platser. Färdiga. Kör! Lagen kämpar för att hålla energin uppe och Åsa känner hur pressen under tävlingen satt sina spår. Det man ser nu är att de är ganska trötta. De har haft en lång dag, det har varit många moment, mycket adrenalin som har pumpat. Det är nu det kan bli lite trötta miner här. Jaså? Efter 10 minuter är det dags för lag blå och lag grön att följa efter och testa vad deras maskiner går för. Okej, lag grön, lag blå. Då är ni välkomna till tävlingen om 3, 2, 1. Varsågoda! Redan i starten blir det uppenbart att lag blå befinner sig långt djupare under ytan än man tidigare trott. Medan alla andra lag liksom kastade sig fram och började knappra på sina tangentbord så är lag blå igång och rycker i sladdar. Istället för att starta maskinen börjar de återigen skruva in i chassit. Lite längre bort i studion har programledarna noterat något konstigt. Alltså är det inte lite trist att samtliga deltagare har börjat spela spel? Det känns som de inte tar tävlingen på allvar. Definitivt inte. För att juryn ska kunna se vilken dator som levererar den bästa prestandan kommer deltagarna jobba mot 2 benchmarks. 3D Mark Firestrike Advanced Edition mäter grafikkortet, moderkortet och processorns förmåga att rendera tung 3D-grafik. Något som är viktigt för varje gamer. Det andra benchmark-programmet, Maxon Cinebench R15, ger och mäter avancerade uträkningar i processorn och det gäller för lagen att se till att dess samtliga 2,6 miljarder transistorer jobbar på maxfart. Samtliga av våra deltagare är väldigt bra på att skylla på verktyg, verkligheten, olika förhållanden. Och tid, och hade de bara haft mer tid. Ja, exakt. När juryn besöker lagen vid deras stationer går klagosångerna varma. Ja, som ni hörde så kom jag fram till att har man tangentbordet och muset när man sparar någon BIOS-inställning överhuvudtaget så bara står den i bootloop. Gott om ursäkter hör jag. Ja, men ni kan få prova själva. Efter att ha pratat med flera lag börjar juryn tröttna på ursäkter. Ja. Ni väntar på bättre tider? Ja, eller grafikkortdrivrutinen som funkar. Hur lyckades ni få bort dem då? Ja, det är en bra Windows tyckte att det var en bra idé att starta om. Jag tror inte det var Windows kan jag säga. Jag tror det var någonting annat. Ja, vi fick upp en sån där ledsen gubbe som sa att vi har stört på ett problem. Skit bakom spakarna brukar den gubben heta. Men fortsätta kolla på den där blåa ringen så blir det nog bra. Det gröna laget har också stött på patrull. Jag har fått massa bluescreens som, alltså sen vi började med den. Att läsa provarna riktigt eller? Nej, den får bluescreen så fort jag försöker öppna något sånt program. Lag svart är nöjda med sitt resultat. Har ni fått något bra benchmark än? 11 600 på 3D Mark och 4,6 stabilt. Så de har bara ett grafikkort. Det är grymt bra.
Deltagarna kommer skärmdumpa resultaten av sina mätningar under optimeringsfasen och när tiden är ute ska endast 2 skärmdumpar lämnas in till juryn för evaluering. Okej allihopa, då är det 5 minuter kvar. Bara 5 minuter kvar och lagen stressar för att maxa prestandan utan att skada eller få maskinerna att låsa sig. En minut kvar allihopa, 1 minut. Fem, 4, 3, 2, 1, 0! Backa bort från datorerna! Bak! Släpp allting! Finalen i Intels Kitchen 2014 är nu avslutad och lagen tackar varandra för ett gott samarbete. Även om vissa är lite missnöjda. Och jag fick inte använda min Esmeralda så att ja, det blev lite svordomar här och där. Men han ville inte använda det för att det var liksom, man ska vara jämnt sådär med alla andra. Det är inte att säga. Jag känner mig inte så bra. Förlåt, men det går inte. Designen blev inte så bra. Lagen har kämpat sig genom 3 tävlingar. Förväntningarna var först på topp. Men efter motgångar, skador och hög belastning började självförtroendet svikta. Nu befinner sig samtliga lag på mållinjen och det är dags för juryn att avgöra vilka deltagare som får kliva över. Samtliga deltagare i lokalen har nu lyckats ta sig igenom hela tävlingen. Och för att juryn ska kunna inspektera de mörka krafterna under chassit så vill vi be våra lag att komma fram längst fram i studion och ställa sig. Varsågoda. Medan lagen ställer sig längst framme i lokalen rör sig juryn in bland arbetsbänkarna för att syna datorerna innanför chassit och inspektera skärmdumparna. Vad är det ni tittar efter nu? Just nu han tittar på benchmarken som har gjorts. Ja. Och vi tittar just nu hur alla kablar som blivit dragna i chassit och rent estetiskt hur det ser ut. Efter att ha genomgått Intels Kitchens hårda prövningar verkar lagen inte så säkra längre. Vi står här om de andra har misslyckats ännu mer än vi. Så ni tror inte att ni kommer vinna? Man ska aldrig säga nej, men man måste vara realistisk också. Ja. Det gröna laget, vad har varit svårast under dagen? Tiden. Och lite krångel som vi inte har kunnat röra över. Och en del krångel vi har kunnat röra över, men ja. I det svarta laget verkar vänskapen blomstra trots tappade skruvar och skador. Är det här den sista datorn ni två kommer bygga ihop någonsin? Det hoppas jag verkligen inte. Innan juryn är klar och vi kan ta del av resultatet ska vi återigen kolla på vad man kan vinna i Intels Kitchen 2014. Förutom titeln Intels mästerbyggare 2014 kommer de vinnande deltagarna lämna studion med varsitt exemplar av den monsterburk de just byggt ihop. Utöver varsin dator belönas även vinnarna med ett presentkort på datorns sammanlagda värde att handla för hos Webbhallen, Inet eller Dustin. Juryn är nu klar och beslutet är fattat om vilket av de här lagen som kommer gå härifrån med titeln Intels byggmästare 2014. Ja, och naturligtvis en jäkla massa teknikprylar för tiotusentals kronor också. Juryn ser sammanbiten ut kan man säga, men det ska de vara också för det här är ett viktigt moment. Under dagen har de 5 lagen pressat sig till max. Det är nu dags att för första gången utnämna en vinnare i Intels Kitchen. Ni liksom jag redo att höra vem som har vunnit? Ja. Då lämnar vi över till er juryn, varsågoda. Av 5 lag är det främst 3 som utmärkt sig och juryn kommer börja med att presentera det lag som hamnade på 3:e plats. Ja, då tänkte jag presentera den som kom på 3:e plats. Och där hittar vi ett lag som fick 3 av 5 poäng på designen. Men har byggt den absolut billigaste datorn här idag. Och fick en Cinebench på 1083 och en 3D Mark på 11682. Och det laget är... svart! Det svarta laget kniper 3:e platsen. De har inte bara fått en Cinebench på 1083 och en 3D Mark på 11682 utan även byggt den billigaste datorn. Nu till andra platsen. De byggde en relativt dyr dator. Fick en väldigt hög designpoäng faktiskt. Hade en Cinebench på 1296. Hade en 3D Mark på 19806.
På andra plats har vi då lag gul, helt enkelt. Den höga designpoängen tillsammans med en Cinebench på 1296 och en 3D-mark på 19 806 tog det gula laget hela vägen till andra plats, men de fick minuspoäng då de inte lyckades hålla priset nere. Och vinnaren i Intel Kitchen 2014 är ett lag med mycket god kommunikation med en designpoäng på 2. Näst billigast med en prispoäng på 4. Prestanda på Cinebench 1313. 3D mark 19 718. Vinnaren är lag grönt! Lag grön kniper första platsen och kommer lämna Intels Kitchen 2014 med teknik och presentkort på 10-tusentals kronor. Med en Cinebench på 1313 och 3D-mark på 19 718 samtidigt som de lyckades bygga den näst billigaste datorn gav Frida och Lukas första platsen. Lag grön, ni har just vunnit Intels Kitchen 2014. Ni är historiska grattis. Här. Tack. Tjusigt. Hade ni räknat med det här när ni kom hit i morse? Vi satte på det. Ja. Vi visste inte, men vi satsade på det. Det kändes som att ni inte hade jättehöga förväntningar där ett tag. Det var liksom... I början så gick det ju bra. Vi vann första delmomentet och sen så hade vi lite dålig tidskoll på andra. Men vi presterar bra i slutet, verkar det som. Ett jättestort grattis. Jag är jätteglad för er skull och jag tycker ni förtjänar en jättestor applåd och även ni andra som varit med och tävlat idag. Ja, tack så hemskt mycket. Alla har varit väldigt duktiga faktiskt. Stort grattis. Vinnarna har korats och Intels Kitchen är över för denna gång. Vinnardatorn och samtliga komponenter i programmet kan köpas på Inet, Webbhallen och Dustin. Intels Kitchen är nu slut för den här gången. Tack för oss och på återseende.